Välkommen till Europamästarna, programmet där vi tittar på Champions League-matcherna som står på schemat. Förra veckan var det 4 fantastiska matcher och denna veckan är det lika många. Och jag hälsar välkommen till Daniel Olenklint. Daniel, hur mår du? Jag mår bra. Jag var ju lite förkyld förra veckan. Fortfarande lite svita av det, men klart bättre idag. Och med oss på länk denna veckan, så som Daniel var förra veckan, är Niklas Andersson. Niklas, var är du och hur mår du? Jag är uppe i den svenska skidvärlden här, som Daniel var förra veckan, och försöker belasta backarna optimalt. Jättebra. Vi ska såklart titta först och främst på de matcherna som går ikväll. Vi har 2 matcher att titta på, men vi ska börja med att titta tillbaka lite grann på de matcherna som var förra veckan. Det är kanske ett av våra absoluta favoritlag, Dortmund, ställdes mot Paris Saint-Germain. Daniel, om vi börjar med dig, vad tycker du om Dortmunds prestation mot de franska bjässarna? Den var väldigt stark. Paris ställde upp en lite mer defensivt balanserad elva. Han har ju fått kritik för det hemma i Frankrike, Tuchel. Men Dortmund ville vinna lite mer. Man tog över matchen där i andra halvleken och en viss Haaland var ju tungan på vågen. Ja, och Niklas, du är väl den som var först i alla fall och den som har pratat dig varmast om just Erling Braut Haaland från Norge. Vad tycker du om honom? Det här var ju en av hans mer imponerande insatser. Inte minst med ledning av det Daniel säger. Att Tuchel hade ställt upp med ett miljardlag, sitt miljardlag, defensivt balanserad. Man hade väldigt många ögon på Haaland. Och trots det så ställde han till en miserabel oreda i det franska försvaret hela tiden. Och avgjorde så småningom också matchen. Det är också så att de här storlagen med stjärnor som Mbappé och Neymar, de lyckades ändå få in ett mål. Daniel, var det rättvist med 2-1 eller borde det vara större siffror för Dortmund, tycker du? Kan du tycka att 2-1 var relativt rättvist? Det var ju en snygg individuell prestation av Mbappé som gjorde att Neymar kunde raka in ett mål där som ledde till 1-1 innan Haaland igen gjorde 2-1. Så att den returen ser jag verkligen fram emot. Den lever i allra högsta grad. Var det den matchen som du ville ha 3 mål eller mer i? Var det inte så? Jo, då hade vi spelat över 3,0 mål, så där fick vi ju pengarna tillbaka. Vi hade behövt 1 mål till för vinst. Och där hade vi ju lite oro då att det inte skulle komma så många mål i och med att det började bli mål sent där. Men ja, det var en fantastisk match. Niklas, ser du fram emot returen i den matchen? Ja, det där har blivit ens favoritmatch nästan bland de här 8-delarna just nu. Det känns ju som 2 otroligt intressanta lag. Och en annan match var ju Atletico Madrid som lyckades tvåla till Liverpool faktiskt med 1-0. Och det var länge sedan Liverpool förlorade, eller hur Daniel? Verkligen, och det kanske är lite grann så där att man segrar ihjäl sig. Det blir ju så att när man bara vinner och vinner så är det ibland svårt att hantera underlägen. Jag tyckte att Liverpool var lite sämre än förväntat efter det här tidiga 0-1-målet då. Jag ska tänka på dock att man tog ut Mané i halvtid. Han hade ju ett gult kort och Klopp valde att spara honom. Så att det blir ju andra... En annan fart på hemmaplan på Anfield. Den returen har ju också en stor tillfredsställelse att se då. Atletico Madrid, skulle de göra 1 mål, ja, då måste Liverpool göra 3. Och vi lyssnade på Klopp efteråt, Niklas. Det lät ändå som han hade ganska stort hopp om avancemang efter den matchen, eller hur? Ja, det må jag säga. Han uppförde sig så som en person som är fullpumpad själv, tror jag. Och så har vunnit och vunnit och vunnit och vunnit. Gör. Det var, man kände när man såg Klopp att det här kommer nog att ordna sig. Samtidigt får de inte vara för mätta. Att försvara något är alltid lite lurigt. Man måste vara hungrig, aggressiv, vilja bevisa, vilja prestera hela tiden. Så att Liverpool får inte tro att det går av sig själv. Men som du säger, när man hörde Klopp så fick man en viss förtröstan att det här löser de någon dag. Den tredje matchen vi ska titta på från förra veckan var ju då Mourinhos Tottenham som ställdes mot Leipzig, tyska Leipzig, som överraskade med en seger. Var det rättvist, tycker du Daniel? Ja, det tycker jag. Vi var inne på det i sändningen också. Och ska sägas också att Son, ja, han blev ju skadad här efter att vi hade spelat in. Så att utan Harry Kane och utan Son, ja, då är Tottenham ett högst mediokert fotbollslag. Leipzig vann rättvist och har toppchans att gå vidare där. Och där hade vi en ganska intressant presskonferens med den gode Mourinho efteråt, Niklas. Vad tycker du om det han sa där om sina förutsättningar här i Champions League? Dels var det presskonferensen där han var topptunn och tokig. Dels var det den svenska Viasat-intervjun där han var topptunn och ännu tokigare. Jag har hört Mourinho säga mycket galenskaper, men där uppträdde han ett skick som var Mourinho-topp. Han sågade ju sin egen bänk fullständigt. Han garvade ju åt hur bra han tyckte Forsberg och Paulsen var som satt på Leipzigs bänk. Han sa att de hade gjort en
jag vet inte, fantastisk match utifrån förutsättningarna, fast de inte gjorde några mål på hemmaplan. Han skällde ut reportrar som ställde fel frågor, och det var Mourinho på en femstjärnes nivå. Ja, han är rolig, Mourinho. Alltså, någonstans, det är ju, jag vet att det, man kan tycka, antingen älskar eller hatar man honom. Var står du någonstans, Daniel? Nej, men alltså, jag var faktiskt inne tidigt på när han kom till Tottenham då, att han hade en ny ledarstil. Jag kallade lite grann att han ville vara en ny Klopp. Han var mycket mjukare, han kramade om sina spelare, han skrattade på presskonferensen. Men 2-3 månader senare så är det den vanliga Mourinho igen, som Niklas är inne på. Han skriker och han skäller, och nu i helgen där förlorar man ju mot Chelsea, och då var det ju även en konstig presskonferens där han sa att han längtade till 1 juni, för då kunde han börja försäsongsträna här med sina spelare Kane och Son. Så att nej, mycket konstig Mourinho den här veckan. Vi har... Alltså Rickard, när du frågar vad man tycker om honom, så att han är ju oerhört underhållande att ha med i det här gamet, men personligen hatar jag honom. Han verkar ju dum i huvudet. Han sätter ju sig själv i huvudrollen i alla lägen och överskugga spelarna, kanske för deras skull, jag vet inte, men jag gillar inte Mourinho. Mycket bra, härligt Niklas, åsiktsmaskinen Niklas, raka besked. Mycket bra. Vi har då en match kvar från förra veckan som vi också brinner lite grann ganska mycket för, och det är ju ditt Atalanta, Daniel. Du har ju pratat om Atalanta sen vi började den här tävlingen. Precis, gillar vad jag säger, och har även då verkligen tjatat om att det här är ett lag som är väldigt bra offensivt men begränsade defensivt. Vi spelade ju över 2,5 mål i den matchen, och det var ju verkligen ett stabilt spel. Det blev 5 mål i matchen och kunde blivit fler. 4-1 till Atalanta. Vad är det då som gör Atalanta så bra, Niklas? Jag har ju fått en del hyllningar här för att jag på något vis hittade Haaland, men vi måste ju hylla Daniel minst lika mycket för sitt konsekventa tjat om Atalantas offensiv och deras förträfflighet. Det är bara att säga, det blir precis som man säger. De är ju ett av Europas stora stjärnlag just nu. De har en offensiv som inte är av denna världen, och de käkade ju i det här fallet fullständigt upp Valencia enligt alla konstens regler. Jättebra. Så långt de matcherna som var förra veckan, och vi var väldigt nöjda med resultatet av fyra fantastiska fotbollsmatcher. Men om vi då ska titta på matcherna som kommer ikväll, så har vi ju en riktigt fin match att börja med, och det är Chelsea mot Bayern München. Och Daniel, vad tror du om detta stormöte? Ja, den här har jag längtat efter. Jag har ju såklart sett båda lagen i nästan alla lagens matcher, och framförallt Bayern München är värt att prata om. Det här är ett otroligt offensivt lag. Laget spelar ju med ytterbackar som kliver upp nästan som ytteranfallare, och har ju då fyra offensiva spelare på plan. Så att man kan sätta dem anfallare med 6 eller till och med 7 man i nästan varenda anfall. Och det är verkligen frågan om Chelsea utan Kanté klara av att stå emot den här offensiven som Bayern München kommer att ställa upp med här nu ikväll. Det är någonting utöver det vanliga när Bayern München trycker på den offensiva knappen. Och det är också så att Bayern München kanske är ett av de lagen. Vi såg till och med Paris Saint-Germain ställa upp mer defensivt för att de var på bortaplan. Niklas, det känns som Bayern struntar i om de spelar hemma eller borta. Det är lika mycket full fart framåt, eller hur är det? Ja, det är full sula framåt. Jag såg båda de här lagen i helgen också. Chelsea vann ju väldigt säkert mot Tottenham. Bayern München var ju illa ute mot Paderborn, som alltså ligger sist i serien. Men till slut då så var det herrar Gnabry och Lewandowski som avgjorde matchen. En notering bara från den matchen är ju att Neuer är inte riktigt den han en gång har varit. Hans plats som förstemålis i anfallslaget är hotad numera, tror jag, av Ter Stegen. Och han gjorde ett par riktiga tavlor faktiskt. Men det kan kvitta, för sen har man ju Lewandowski-grabbarna. Och då, de gör rätt med mål när han släpper in ändå. Lewandowski är ju fantastiskt intressant. Jag tycker ibland att han nästan blir lite underskattad. Daniel, vad skulle du ranka honom i världen idag som anfallare? Ja, det är svårt att hitta 2 eller 3 som är bättre än honom. Han är uppe där bland de 3-4 absolut bästa anfallarna. Extra imponerande är att han är ju, om man får säga så, ensam central anfallare då i Bayern München. Han får ju väldigt bra understöd. Men han har ju även den där förmågan att vara en target player. Så man kan sätta upp bollen på honom. Han spelar tillbaka till mittfältare och sen är spelet igång. Samtidigt som han är klinisk framför mål. 25 mål i tyska ligan så här långt, och vi är bara i februari. Man får ju lite rysningar när man tänker på att Granen och Lindelöf ska ta hand om den här snubben i sommar.
Jo, han är fantastisk i Polen, men det man kanske kan säga är att Lewandowski har på något sätt blivit, han är världens bästa spelare att spela just i Bayern. Kan det ligga något i det? Passar det honom att vara just i det laget? Ja, det ligger någonting i det. Och sen en annan sak, han är ju faktiskt nästan aldrig skadad. Han är ju väldigt stryktålig. Han får ju mycket stryk där uppe på topp, men han är sällan skadad och kan spela liksom, man kan bygga laget runt honom eller offensiven runt honom, så att han passar extremt bra in i det här Bayern. Vad tror du, Niklas, har engelsmännen någon chans mot de tyska tungviktarna här? Ja, men chans har de ju. Jag tycker ändå, som Daniel också brukar nämna, att Lampard har fått väldigt bra fason på Chelsea. Nu slåss de ju stenhårt om en Champions League-plats i sin liga, men det verkar väl som att de håller på att greja det. Och jag tror nog att de kan sätta press på Bayern München. Ändå känns det som att Bayern är det i längden lite bättre laget. Och jag håller såklart med om hyllningen av Lewandowski. Han ser inte ut som en fotbollsspelare i grunden. När man såg honom från början så tänkte man ju, vad är det där? Men han har ju med tiden visat att han är en klass upp från de flesta andra. Och Chelsea har ju ingen spelare av den kalibern just nu. Det är såklart mycket snack om Bayern Münchens offensiv, men Daniel, du har en liten vänsterback som du tycker är intressant också. Vad är med detta? Ja, det stämmer. Davis, 19 år gammal. Han är kanadensare och debuterade. Han var den första spelaren född på 2000-talet som spelade i MLS. Köptes till Bayern München här under fjolåret och har skolats om från yttermittfältet till ytterback. Och jag kan lova det går undan på den vänsterkanten. Han är väldigt offensiv och är med i den här offensiven som jag pratade om när man kommer med offensiva kanter. Pavard finns ju på andra kanten. Men Davis kan hålla koll på. Det är både fart och frenesi på den kanten. Han kommer bli riktigt bra den killen. Så är det också så att Daniel brukar plocka fram en rek. Och jag tror det är denna matchen som du har någonting, va? Ja, så är det. Bygger det på att Bayern München, som jag har pratat om, spelar väldigt offensivt. Ska även nämna att Kanté, defensiva kuggen på mittfältet i Chelsea, han saknas. Jag tror att det är väldigt goda chanser att det blir över 2,5 mål i den här matchen. Alltså 3 mål eller fler, det är min spelrek i den här matchen. Så över 2,5, till skillnad då från förra veckan när vi sa över 3,0, som betyder att man får tillbaka pengarna på 3. Precis. Ja, mycket bra. Då gör vi så att vi hade också ett snack, Niklas, om Kantés betydelse på mittfältet. Är det ett stort avbräck för Chelsea, tycker du? Jo, men det är klart det är. Kanté är ju världens kanske bästa defensiva mittfältare. Men jag tycker man har hyfsad täckning här med Kovacic och sådär. Och det är ingen katastrof, men det är ju något, en försvagning ändå kanske. Ja, det ska bli spännande att se hur den här matchen utformar sig. Framförallt då kanske första matchen där Chelsea är hemmalag. Vi snackar ju om ett Chelsea som har gått lite fram och tillbaka med sina anfallare. Giroud har varit inne en del, men Tammy Abraham, vad är hans betydelse för laget för att ta sig vidare? Ja, Tammy Abraham är ju troligtvis första valet fortfarande för Lampard. Men han fick ju en skada och Batshuayi har inte tagit chansen. Ja, då fanns Giroud kvar. Det var ju så att Giroud ryktades ju bort här under januarifönstret och när han väl stannade kvar så fick han ju chansen här nu i helgen mot Tottenham. Och som vanligt när Giroud spelar, han är inne i boxen, han är farlig framför mål. Han gjorde också 1-0 målet där, så att det är hugget som stucket som startar här. Möjligt så att Giroud då i kraft av det här målet går lite före just i den här matchen med tanke på att Tammy då har varit skadad och bara gjorde ett kort inhopp mot Tottenham. Jättebra. Vi går över till den andra matchen och det blir ett väldigt spännande möte mellan Napoli och vi kan väl säga ditt Barcelona, Niklas. Hur är kärleken till Barcelona i dagsläget? Ja, jag kan ju inte annat än le när jag tänker på det. Nu såg ni ju 5-0 i helgen. Den lille gjorde 4. Han har gjort 10 poäng på de senaste 3 matcherna, tror jag. Han har passat en massa mål och nu spottar han in en massa. En anmärkningsvärd sak med Barca var att man tog in en ny dansk här, helt överraskande. Martin Braithwaite dök upp i Barcas anfall. Vem hade trott det? Ja, men så är det verkligen. Det var en total överraskning. Var det någonting som du såg komma? Och vet du någonting om Braithwaite? Ja, det vet jag ju. Det är ju en dansk kille som kom ju från Leganés då som man värvade. Det är ju speciell klausul då i Spanien att man fick ju då på grund av att, eller tack vare i det här fallet, att Dembele blev långtidsskadad. Då fick man göra en värvning. Och
vet ni vad? Braithwaite, ja, han är på plats i Napoli, men han får inte spela. Den här värvningen då sker ju då att man bara får spela i den inhemska ligan, så att ingen Braithwaite ikväll, men han kommer ju då att kunna hjälpa Barca i anfallet då, som ju är tunt för tillfället i ligaspelet. Vi har ju sett Braithwaite. Jag har kikat lite på Messis siffror här och i samband med det här tricket, vet ni vilken vilket hattrick i ordningen det var han gjorde i Barca? Nej, vi har knappt gissa. 48! Han har gjort 48 hattrick. Ja. Han har gjort 696 mål och numera över 1000 poäng då i sin seniorkarriär. Och jag vet inte om det finns någon som kan matcha. Nej, men så är det väl. Det där kommer ju vi aldrig att bli av med, det där samtalet om vem som är bäst någonsin. Jag vet ju vem Niklas tycker är bäst någonsin genom alla tider. Var står du någonstans i det, Daniel? Nej, jag har ingen åsikt just nu, men en liten kul anekdot är att jag läste precis att Napoli-fansen hade välkomnat just Messi. Och vad tror du de sjöng? Sånger om Maradona. Ja, såklart. Just det då, diskussionen vem som är bäst i världen. Och för Napoli-fansen så finns det ju bara en, och det är Maradona. Ja, de kanske, om de skulle hylla honom så mycket som de bara orkar, så kanske de skulle placera Messi som näst bäst i världen någonsin, men de skulle aldrig passera Maradona. Tror till så, ja. Vad har du Napoli för någonting att sätta emot? Kanske framförallt, hur ska de spela på hemmaplanen? Jag kan väl berätta lite grann om deras säsong. Den har ju varit turbulent. Ancelotti tränade i laget. Man kom inte alls upp i nivå här under hösten. Ancelotti fick lämna. Gattuso, den gamla mittfältskrigaren, kom in. Såg inte mycket bättre ut de första veckorna, men på slutet, okej då. Det börjar se lite bättre ut. 6 av 7 matcher har man vunnit på slutet och Gattuso lyckas väl då kanske få in lite grann av den här inställningen han hade själv som spelare. Det var ju verkligen full fart i varenda närkamp när Gattuso spelade. Så att lite större intensitet ser jag i Napoli för dagen. Men, stort avbräck, Koulibaly, en av världens bästa mittbackar, han är skadad. Och det är frågan om man kan stå emot Barcelona i 2 möten utan Koulibaly. Jag är högst tveksam. Vad är det, Niklas, som du tycker talar för att Napoli ska ha en chans att rubba Barcelona? Ingenting. Napoli har ju ingen särskilt bra säsong. Man slåss ju för fullt nu om sjätteplatsen i ligan. De 5 första platserna har väl egentligen försvunnit. Jag tror att man måste fokusera stenhårt på det. Att man skulle i det här läget också passa på att nypa Barca på vägen. Det tror jag inte alls på. Då har vi alltså dessa 2 matcher att se fram emot ikväll. Är det, vilken av dessa 2 matcherna ser du fram emot mest, Daniel? Ja, men det är den första vi pratade om. Chelsea, Bayern München och framförallt Bayern Münchens offensiv. Jag är helt övertygad om att de kommer att våga spela lika offensivt trots bortaplan i Champions League. Så att, ja, håll ögonen framförallt då på Bayern München. Och Niklas, vad tittar du på ikväll? Kan jag se Barca så ser jag Barca. Så är det. Mycket bra. Jag tycker att vi nöjer oss så. Vi har en rek från Daniel. Vi ser fram emot 2 fantastiska matcher. Och imorgon onsdag såklart så har vi 2 nya matcher att ta tag i. Men det pratar vi om i nästa program. Eller hur, Daniel? Då önskar jag att ni får en trevlig kväll. Och Niklas, vad är det om dig i fjällvärlden där uppe?